Välkomna till Landvetter, där vi då ska utföra vår nästa flygning över Göteborg. Jag har visserligen gjort en mindre flygning över Göteborg tidigare, men jag hade tänkt att eftersom det är popular demand så tar vi... Jag hoppas inte han är på väg in och landa. Om han är på väg in och landar, då har vi ett problem. Inte lika stort problem som han, så vi kommer kunna rotera och svinga undan relativt fort. Klaffar ner, roterar och undan omedelbart. Sådär, då svänger vi helt enkelt undan. Så kan vi helt enkelt se om han är på väg in eller på väg ut. Det kan vara så att han är en heavy. Och då har han faktiskt right of way. Jo då, han var på väg in. Då drar vi ner motorn lite. Så kan vi väl ta en titt på vår vän här när han landar. En Airbus såg det ut som. Inte riktigt heavy, men inte riktigt heller. Så. Då ska vi slå fram kartan här, så ska vi se vilket håll vi faktiskt ska flyga åt. Jag misstänker att det där är ett fel håll. Så vi tar oss upp mot det här hållet istället då. Det vore faktiskt lite intressant att se Strömstad och Kosterhavet också. Så vi får se om jag kan få in det i programmet. Men annars så kan jag ta det någon annan gång. Det är faktiskt ett ställe jag vill åka till i verkliga livet. Okej, där bak. Är ni alla okej? Eller är ni osynliga hela bunten? Verkar som det kommer väldigt många fler flyg på väg in mot Landvetter. Det verkar också som spelet hanterar draw distance lite konstigt, om jag får säga det själv. Men vi får helt enkelt fortsätta ut mot där jag misstänker att Göteborg någonstans trots allt kan finnas. Kommer myten om Göteborgs existens att avslöjas under dagen? Alltså, jag är inte helt övertygad om att Göteborg faktiskt finns. Jag menar, det är bara ett påhitt som staten har hittat på för att vi stockholmare ska ha någon att ogilla. Så då bestämde de sig för att en stad där alla heter Glenn och där alla bestämmer sig för att de ska dra de allra värsta pappaskämt. En stad som alla kan enas emot. Och sen, som kronan på verket, så trollar man fram en person. En person som sjunger de smörigaste låtar. Och han tar ton och sjunger Lillebror, bam bam bam. Och staten har då lyckats med sitt uppsåt. Folk tror på Göteborgs existens. När de i själva verket bara åkte till Kungsbacka. Kungsbacka som egentligen är Sveriges andra största stad. Men som man har valt att inte ge den äran. Så jag tycker att vi rör oss åt det hållet. Det ser ut som vi har Kungsbacka åt det hållet. Eller rätt sagt Göteborg. Eftersom det är antagligen det som står på kartan. Eller rätt sagt, jag gissar bara. Jag har ingen lokalkännedom om Göteborg överhuvudtaget. Så jag tänker bara att okej, en stor väg med massor av köplador, lite köplador och lite hus. Det måste väl ändå innebära att någonstans här så finns det en stad. Bara logisk stadsplanering. Så efter att ha sett Stockholm,
Okej, varför är den här golfbanan så jäkla välrenderad då? Det här är en riktigt jäkla välgjord golfbana. Man ser att det där är en golfbana. Yes, det, här finns en massa kommers. En kommers fylld av grå lådor som säljer grå lådor som sedan skickas hem till folk där de får montera dem själva. Någonstans här nere finns det ett IKEA, det kan jag absolut säga. Vi fortsätter vägen upp. Jag tror att vi har Svenska mässan där framme, de tre byggnaderna där. Men jag ser ingenting som ser ut som Liseberg. Och missförstå mig om jag tar fel nu, men Svenska mässan ligger väl i princip granne med Liseberg. Så det är typ bara andra sidan vägen. Så hittar vi Svenska mässan, där jag faktiskt har varit, så hittar vi också Liseberg. Så vi kan också försöka hitta tågstationen. För kan vi hitta tågstationen så kan jag nog hitta till Svenska mässan därifrån. Jag, under 2013 och 2014 så åkte jag till Göteborg för sci-fi-mässans skull, där de hade Stargate-skådisar på besök. Men det där var nog inte Svenska mässan således. Vi ska, där har vi Ullevi rakt fram. Alltså det där är en värre massaker än Öresundsbron. De har asfalterat över Ullevi. Jag vet inte om det är nya eller gamla Ullevi, men de har asfalterat över den. Vi ska nog stiga lite. Ja, det gjorde jag nog. Om det ens såg ut som Liseberg får vi väl nog säga. Vi kan ta en sväng om här. Över... ja, jag vet inte vad någonting i Göteborg heter. Ni får ursäkta det. För jag har verkligen ingen aning om vart jag befinner mig. Och även om allting i Microsoft Flight Simulator är baserat på en Bing-karta, så har jag just nu inte någon Bing-karta. Men det verkar som att göteborgarna har gått med i Svenska Freds och helt enkelt sänkt hela marinan i floden. Jag menar, om ni tittar där nere på de forna museifartygen så verkar de ligga någonstans platt i vattnet. Men okej, om det här är stationen, då borde Liseberg och Svenska mässan ligga åt det här hållet. Om jag inte missminner mig helt och hållet. Kan ha fel. Har antagligen väldigt fel. Eller så är det helt enkelt bara så att man har satt en jäkla massa byggnader på Liseberg. Alltså den här kullen ser ut att ha samma form som Liseberg egentligen ska ha. Men om så är fallet så har AI i verkligen inte gjort sitt jobb, kan jag bara säga. Det är lite synd att inte se nöjesparker och sådant, men just nu så verkar det som att det är smällar man får ta helt enkelt. Så vi har egentligen inte så mycket här att vänta. Vi har två ljus klockan 12. Undrar om det är några som flyger formation eller om... jag ser två ljus klockan 12. Vi går in och för visuell identifikation. Eller så flyger vi bara under bron. Flyga under bron låter bra. Lite äventyrliga får vi vara över Göteborgs himmel. Massor av oljecisterner. Jag misstänker att det här är Göteborgs hamn. Säger jag som i min roll av Captain Obvious. Så vi ökar farten. Och tar oss lite högre. Så får vi helt enkelt se om Göteborg ser mer aptitligt ut från högre höjd. Fördelen med turboprop, vi kan komma upp relativt fort.
Och jag får väl ändå säga att Göteborg är mer attraktivt desto längre bort man kommer ifrån staden. Eller vad säger ni? Göteborgare. Vi justerar vår rodertrim där. Och så ska vi se till att sätta kameran på showcase. Och sen så stänger vi av dem. Och sen så justerar vi helt enkelt kameran med Xbox-kontrollen. Därför att det finns tydligen inget rimligt sätt att justera kameran på utöver den. Så vi har tagit lite bilder så att vi har någonting att spara denna monumentala händelse. Lite flygbilder av Kungsbacka helt enkelt. Det finns ett litet nödläge här som tillåter oss att justera. Vänta 2 sekunder. Tjena Daniel. Hallå. Jag flyger just nu över Göteborg på streamen. Vill du hänga på eller ska vi flyga någon annanstans när jag väl har återvänt Säve? Alltså, vi skulle kunna testa om det går att koppla upp Säve. Det kan vi göra nu om det går. Alltså, du behöver inte landa eller någonting. Alltså, jag tror att jag behöver lägga till dig i Xbox för det. Men ge mig bara 2 sekunder så drar jag mot Säve. För den här flygningen... den är nästan klar. Ja, men så jag ska bara ställa in om kameran till cockpit. Och sen så ska jag bara försöka få en kurs till Säve. Som inte innefattar live. Ja, Säve låg bakom mig så. Nej, men du kan ju börja tänka lite på vart du vill flyga så länge helt enkelt då. Hade du någonting speciellt i åtanke? Jag tänkte väl kanske lite mer sån här bushplan, lite hypercab kanske. Alltså vad spelar mindre roll? Jag tänkte var. Ja, det är svårt att säga. Alltså Sverige verkar ganska dåligt modellerat känns det som. No typ shit. Fjällvärlden skulle vara ganska fint. Jag vet inte, det kan ju vara fint där, men jag vet inte. Vi kom fram till här att vi kan faktiskt inte avgöra huruvida Liseberg finns eller inte. Så jag ifrågasätter hela Göteborgs existens. Jag tror bara att det är en konspiration från regeringen för att få Sverige att hata någonting. Ja, nej, men finns det någon naturskön plats? Alltså, vi skulle faktiskt kunna pröva Georgien. Ja, just det. Alltså, vi köra Sochi-Kutas, köra Sochi-Batumi i flygningen helt enkelt. Precis. För jag har velat göra det i alla fall. Med tanke på att jag spenderar så mycket tid i DCS. Så. Ja, det skulle kunna göra. Jag ska bara hitta Säve först. Och det kommer väl ta sin lilla rundliga tid. Försvinner från DCS så har man ju de här markörerna man kan sätta igång. Det är... Jag har faktiskt stängt av dem. Ja, jo, jag gjorde det också. Det krisar sig, man kan ta flygplatsen i alla fall. Men även om de har fått byggnader och sånt fel, så geografiskt så kan man ju faktiskt identifiera. Ja, alltså, så länge du befinner dig väldigt högt upp så ser ju allt väldigt snyggt ut, men ja. Flyger man lågt så faller illusionen. Det är väldigt tråkigt därför att flyga, alltså. Får jag vara så tråkig att säga att flyga lågt är liksom, jag vill nästan säga poängen med en sån här grej. Vill man se hur allt ser ut från 10 000 meters höjd, ja men okej då. Det är väl en sak, men... Ja. Jag vet inte, jag tror ändå att det börjar se bra ut så pass lågt så att det funkar. Alltså, alltså om 10 år till så har vi nog jävligt imponerande simulatorer, men... Jag tror att redan den här kan uppdateras. Det behövs egentligen bara att AI:n lär sig vad som är vad. Vilka, ja, vad som är vad och så de här assets som de liksom kopplar till. Men om du såg det här Buckingham Palace till exempel som såg ut som en hyreshus. Jag såg verkligen... alltså, jag såg också Buckingham. Då kom vi in på Säve. Som de banditer vi är.
Och det här är värd. Alltså, är det någonting det här den här simulatorn är bortskämd med, så är att tillåta mina vansinneslandningar. Jag tror inte jag har gjort en liksom normal landning i hela min karriär, och jag fortsätter komma undan med dem. För liksom det var fullständig overspeed där, och de tillät mig komma undan med det. Kungsbacka, Säve, vi är på marken och ska helt enkelt bara parkera, och sen så ska vi se hur man bjuder in till grupp eller motsvarande. Alltså jag har ju satt på live, så jag har sett folk som har flugit lite hit och dit. Så vi får helt enkelt se hur det går på den punkten.